Då har vi hästarna iväg i sommartravets final. Invändigt bra start ifrån nummer 1 Ural. Galopperar gör 2 Coco Damp hål ifrån början. 1 Ural har tagit hand om täten med 4 Jacques Noir i ryggen. Först i andra spår 6 Greyhound Boko, sedan 5 Velocity de Vie. Bra start ifrån tillägg från 9 Trotti Kronos som nu är på gång på väg framåt till nummer 1 Ural. Längre ner 8 Nobel Amok i andra spår, men det är nummer 1 Ural och Örjan Kihlström som leder med 9 Trott Kronos på utsidan. Första 500 meterna inledde vi på 1.16 med 1 Ural, 9 Trott Kronos. Här kommer 8 Nobel Amok och 13 On Track Piraten via tredje spår. 1 Ural, 9 Trott Kronos tar emot 8 Nobel Amok. 9 Trott Kronos på väg till täten, tar över ifrån nummer 1 Ural. Får 8 Nobel Amok på utsidan, fortsatt via tredje rå nummer 13 On Track Piraten. Det är nummer 9 Trott Kronos som har passerat första varvet för sin del på 1.14. Med 9 Trott Kronos så har vi nu 13 On Track Piraten först i andra spår, ryggen på ledaren för nummer 1 Ural. Andra utvändigt för 8 Nobel Amok. Vi har i tredje par invändigt 4 Jacques Noir. Fjärde inner för nummer 6 Greyhound Boko. Galoppera gör nummer 5 Velocity de Vie. 7 Upstream har vi i tredje par utvändigt. Vi har 50 inner för 3 Vidivici CC. Sjätte inner för nummer 11 Beppe Am. Avslutar invändigt gör 12 Spit Cam Jubb. Sedan så har vi sist i andra spår 10 Reckless. Passeringen för 1500 meter har vi i trakterna kring en 14 fortsatt på nummer 9 Trott Kronos som leder för 1 Ural när hästarna går ut på sista rundan. Har 13 On Track Piraten först i andra spår, andra utvändigt för nummer 8 Nobel Amok. Tredje inner 4 Jacques Noir, tredje utvändigt för nummer 7 Upstream, men han drar hårt där fram i täten nu Janne Norberg. 9 Trott Kronos för 1 Ural. 13 On Track Piraten kämpar där i andra spår, andra utvändigt för nummer 8 Nobel Amok på gång via tredje. 10 Reckless ut i tredje och även 8 Nobel Amok, men det är 9 Trott Kronos som har en längd till godo på nummer 1 Ural. Tredje inner 4 Jacques Noir, 13 On Track Piraten kämpar i andra spår, 8 Nobel Amok galopperar. 10 Reckless har vi sen via tredje spår, men det är nummer 9 Trott Kronos som kommer att leda när hästarna strax når upploppets början. 1 Ural där bakom, 4 Jacques Noir på väg att få chansen, sedan 13 On Track Piraten, 10 Reckless, 9 Trott Kronos leder. Här kommer 1 Ural, här kommer också 4 Jacques Noir, längst ut 10 Reckless, 9 Trott Kronos, 1 Ural, 4 Jacques Noir, 10 Reckless invändigt med 9 Trott Kronos.